Hejsan, hejsan. Ja, idag är det en underbar majdag här i Stockholm. Det är Carolina-dagen och jag ska börja med att gratulera alla som heter Carolina och hoppas ni får en trevlig namnsdag. Jag ska också tacka så hjärtligt för många trevliga brev och många andra brev också för den delen som har kommit idag med anledning av att vi idag här i Bilradion firar 10-årsjubileum. 10 år, det är en lång tid, men det har gått ganska fort, tycker i varje fall jag. Producenterna. Jag skulle vilja sända en hälsning till Aina och Carl-Evert Magnusson som är på väg ut till sin sommarstuga just nu. Emmy Holmberg i Göteborg vill att vi på vägen ska spela en platta med Magnus Bank för er. Ja, den här passar väl bra för alla som just nu är på väg ut till landet och fåglarna. Jag har lämnat stan. Jag har packat min ränsel. Är en fri resenär, går dit benen mig bär, går på vinst och förlust. Jag är trött på rök, vill ut i naturen. Det är skönt att en gång nå lärkornas sång, gå på vinst och förlust. Med hatten lätt på sne, vissla en stund. Så skönt det är när man sig klär i en gammal sliten lump. Du kan aldrig få en skönare vila. Glömma vinst och förlust och affärerna just. Och vinst och förlust. Kan aldrig få en skönare vila. Glömma vinst och förlust och affärerna just. På vinst och förlust. På vinst och förlust. Hejsan, hejsan.